Då är det dags för avsnitt 5, andra gruppspelsmatchen i gruppspel nummer 2. Vi har ju laget här på vänstersida, ungdomstränarna Jörgen, Jonas som vann första matchen komfortabelt mot supportrarna som är tillbaka och revanschsugna, eller? Det är vi. Ja, givetvis. Vi satsade såklart på att vinna. Ja, det gjorde ni. Satsade högt föråt, men det nådde inte riktigt hela vägen. Ja, vi förlorade på sista frågan där, så då kanske vi lyckas ta tillbaka det och så att vi tar det vinsten den andra gången istället. Ja, ja, ni var bra med hela vägen, men Jonas och Jörgen såg stabila ut och vi pratade om det förra matchen att de är nog en av de stora favoriterna till att vinna hela alltet. Du var inte så ödmjuk där. Nej, vi ser oss själv som favorit. Ja. Han har tagit din roll från förra året, Kristoffer. Ja, jag märker det. Ja. Jag vill ta tillbaka den. Ja, vi har supportrarna mot ungdomstränarna. Vi rullar igång det här. Ni var ju med förra året, så ni kan ungefär hur det ser ut i några nya segment som jag kommer förklara när vi kommer till dem. Men ni har ju kört en runda nu, så att ni är ju varma i kläderna. Men det kan också, det kommer ju nya segment som inte ni har gjort också. Men då förklarar vi dem så att ni förstår. Vi ska inte vänta längre, utan vi kan väl också säga att vinner ni den här matchen, då går ju ni till final. Ni vinner ju gruppen. Yep. Så att ni har ju mycket, mycket på spel, kan vi säga. Och, så det betyder att ni måste ju vinna, eller minst oavgjort då, för att kunna ta er vidare. Kör vi! Vi går rakt in i inmarschen. Anders Lindroth som fyller 70 år under förra året och gjort avtryck i klubben på många sätt. Först som spelare, sen som tränare och på senare tid i akademi- och skolverksamhet på ett imponerande sätt. Utöver framgången är Maifa Andersson som spelare representerat Marseille i Frankrike under 3 säsonger och vann även svenska guldbollen 1976. Då är frågan av följande. Hur lång är Anders Lindroth? Närmst vinner. Fråga nummer 2. Anders gjorde 3 matcher i ett världsmästerskap. Vilket år? Fråga nummer 3. Om man räknar bort Mjällby AF, vilka var Anders Lindroth 3 sista tränaruppdrag på seniorsidan? Ni har frågorna här framför er och 90 sekunder börjar nu. Så liten, nej. Nej, inte. Inte. Så liten. Ja, okej. 3 matcher i ett världsmästerskap. Det står där också. Vilka var Anders Lindroths tränaruppdrag på seniorsidan om man räknar bort Mjällby? Så det är 5 svar vi söker. Och det är den som är närmast på första som får poängen där. Så båda kan inte få, men inte svara exakt samma då. Vad tiden har gått? Tio sekunder kvar. Inget. 4, 3, 2, 1. Och där är tiden ute. Ni kan visa upp svaren för era kameror. Har vi dem? Vi har dem, du kan visa för mig också. Vi börjar med lagsupportrarna här. 1,69. 82, Hammarby, Lörby. Jörgen och Jonas svarat 1,64. 1978, Landskrona, Vile, Hammarby. Vi börjar med den översta. Anders Lindroth är 1,70. Så det är poäng till supportrarna där. Nej, det kan inte stämma. Det kan inte stämma, säger Jonas. In med han. In med han i studion. Ring hit han. Kontrollmätning. Och här kommer Anders Lindroth. Världsmästerskap. Vilket år ni svarade? 82, 78. 1978 är rätt. Så 1-1. Sverige var inte med 82. Nej, det är korrekt. Det var inte frågan. Nej, det är helt onödig information faktiskt. Det är ett Mjällby-quiz här. Jag vill bara rubba in det. Ja, det är bra. Och då vilka lag han tränade. Ni har svarat Hammarby, Lörby, Landskrona, Vile, Hammarby. Rätt svar är Viborg, Landskrona och Lörby. Så det är 1 rätt var. Ja, det är klart. Mm. Så att det betyder att det är 2-2 efter inmarschen och det är ju jämnt direkt. Det gillar vi. Inget lag rycker här utan vi börjar jämnt och stabilt och förhoppningsvis så fortsätter vi den här vevan resten av den här matchen. Vi går rakt in i startelvan.
saken du sa off-cam, att det är inte lätt det här. Nej, det är det inte. Nej, du var irriterad över att du satte Gitzelov istället för El Kabir på... Jag visste ju att det var Kabir, men jag tänkte du lurar säkert oss. Jag var ju där. Ja, du var. Jag var i spelargången. Jag såg ju då. Du såg ju ja. El Kabir, ja. Ja, men det kan ju lätt bli så att det är lite kuggisar, att man kanske har... plockat bort. Och jag vet ju sen förra säsongen att du gillar ju inte det här, Kristoffer. Ja. Alltså, jag har inte sagt för mycket där. Men jo, det gör jag. När du gillar det. Ja, när du har hovat in poängen, ja, då du gillar det. Ja. Är ni beredda? Mm. Då vill vi ha... vi hoppar inte så långt tillbaka i tiden. Vi hoppar till den allsvenska fotbollspremiären 2020 när Mjällby mötte Malmö borta. Man förlorar med 2-0, ställde upp med en 3-4-2-1. Och det är de här tre spelarna som saknas. Det är en innermittfältare, vänster wingback och anfallaren. Här får man ju inte göra missen att man inte skriver tre namn. Utan tre namn från truppen 2020. Det är alltså premiären. Direkt från ett coronaavbrott, rätt in i säsong. Inga träningsmatcher, ingenting. Utan rakt in i seriespel nere i Malmö. Christiansen som gjorde två fina mål när Mjällby förlorade tyvärr. Där är tiden ute. Ni kan visa upp för tavlan. Ni också. Jag ser att ni har svarat exakt samma. Ni tänker likadant. Nej, jag tror inte. Det är ju en som ni... Är du osäker på en? Ja, jag är osäker på allihopa. Du är osäker på allihopa? Ja, men det var ju mycket rotationer och det var ju en lång säsong och tajta matcher och sådär. Men ni är helt rätt på Vigge. Han startade på mitten med Jeppe. Vänster wingback bommar ni tyvärr på. Det var ju Tamimi som spelade vänster. Okay. Jas var ju skadad de första matcherna. Och längst upp har ni också rätt. Det är Mamadou Moro. Mm. Så två rätt var. Fan, det är tajt. Det är stabilt. Mm. Stabilt av båda lagen tycker jag. Två av tre, det är mycket bra att ta på startelvan. Ni är redo för nästa? Yep. En jobbig match som Mjällby-supporter. Det här är sista omgången av Allsvenskan 2014 när man spelar borta mot Falkenberg. Det blev 1-1 och Mjällby trillade ur Allsvenskan. Man ställer upp med 4-4-2 och vi vill ha vänstermittfältaren och de två anfallarna. Spelade inte han eller Bangura kommer åt efter sen. Alltså sista matchen i Allsvenskan när man tyvärr trillade ur. Man var tvungen att vinna den här matchen Stundberg. Samtidigt som andra resultat var tvungna att gå Mjällbys väg för att man skulle klara det här. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tiden ute. Ni diskuterar men ni kan inte ändra någonting. Nej, det var inte bra. Visa upp för kameran. Inte bra, säger Jonas. Nej. Det var ingen, nej, det var absolut ingen bra match heller. Jag satt ner i Teneriffa och sändningen dog i 17 minuter. Det var inte bra det heller. Vi har dem. Ni kan visa dem för mig. Ni har Enason, Abdo, Håkansson. Enason, Strömberg, Chippen. Enason, imponerande att ni sätter. Det är en poäng där han spelade på topp tillsammans med Robin Strömberg. På vänsterkanten spelade ju såklart Christian Willemsson chippen. Håkansson var med. Man hoppade in i matchen. Abdo kom till Mjällby åt efter tyvärr. Skötte byten alltså. Det kändes inte bra Jonas, men du satte andra alla tre. Jag skötte byten i matchen. Ja, du gjorde det? Ja, tyvärr. Du sa du satte alla tre. Du har sett vad jag som sa chippen. Ja, det var imponerande. Det var bra. Chippen är ju en liten kuggis ändå där man tänker att det kanske inte han spelar den matchen. Vi rullar in på sista startelvan. Den här är ännu längre tillbaka tiden. Den här är tuff. Nu får vi jobba fram i minnena. Vi har hemmapremiären 2008 mot Väsby United. Mjällby vinner med 2-1. Jag vill ha de här tre spelarna. Målvakten, innermittfältaren och vänstermittfältaren. Här kommer det. Nej, säger Kristoffer och Daniel så suddar ut direkt. Det kan man ta något efter. 2008, Superettan. Mjällby vann hemmapremiären. Vem fan? Det är helt chansigt. 10 sekunder kvar. Det låser sig för båda lagen här. Ni får kämpa fram det här. Då är tiden ute där. Jesus. Jesus? Han var
Nah, vi kör samma namn som vi brukar. Ja, men det är bättre att köra. Alltså, vi får inte ens fram trio. Det är ju helt otroligt. Ett namn, det är inte imponerande. Men, det kan ju räcka ju. Kan räcka, ja. 2008. Ni kan visa dem för mig också, ja. Asper, Gitzelov, Niklasson, Simon Nilsson. Vi börjar bakifrån. Såklart var det Mattias Asper som stod i mål. In i mitt fältare. Det var ju Patrick Osiako. Vänster mitt fältare. Den sätter ingen av er. Det var Marcelo Savas. Ja, både Gitzelov kommer ju lite senare in i bilden. Kommer in 2 år senare. Han måste ju vara med snart. Men han har jobbat på honom. Och Simon Nilsson tror jag gjorde debut 2000 borta mot Kalmar kanske, när man vann den här fina matchen med 3-0, tror jag var möjligt. Simon Nilssons debut. Ja. Med 1 poäng. Yes. Ser. Det betyder att den totala ställningen är 8-5. Det är fortfarande jämnt, ja, och det är mycket kvar att spela om. Vi rullar in i segmentet straffsparken. Då är det straffsparken, och temat för den här matchen är resultat i Allsvenskan 2020 för Mjällby då alltså. Så att jag kommer säga en match och jag vill ha resultatet från den matchen. Ni får 45 sekunder på att ta så många matcher ni kan. Ni får snacka ihop er och välja ut en som ska vara med och tävla här. Jonas kör. Jonas kör, ni är stensäkra där. Jag tog förra. Så att, du tog förra, ja. Det är rättvist. Så jag säger en match. Om det hade varit 2019 så hade jag till exempel sagt Mjällby Syrianska. Svarar du 2-0. Och det gör ingenting om jag är fel. Då kör vi bara nästa fråga. Och du får ju hur många rätt du får, får du efteråt. Så 45 sekunder på att ta så många du kan. Är du beredd? Japp. Yep. Man får passa som sagt. Så när jag säger första matchen, då börjar tiden 45 sekunder. AIK Mjällby. 3-1. Mjällby-Varberg. Pass. Mjällby-Helsingborg. 3-2. Kalmar-Mjällby. 0-3. Mjällby-Göteborg. Pass. Mjällby-Östersund. 3-0. Göteborg-Mjällby. 2-2. Älvsborg-Mjällby. 2-2. Örebro-Mjällby. 1-1. Norrköping Mjällby. 2-1. Mjällby AIK. 2-1. Tiden ute. Det där känns inte. Ja, jag tror du satt många där. Missade nog Norrköping dock. 4 stycken rätt. Mjällby kryssade väl mot Norrköping. 4 poäng. Tar vi in nästa? Ja, 4 blir det. Mm. Fan, man kan ju bara dra till med något svar. Ja, egentligen. Det är pass, ja. Ja. Så dumt. Jonas tillbaka i studion. Daniel fick ihop 4 rätt på 45 sekunder. Nu har du din chans att klara ännu fler och kanske rycka lite till. Du har förstått. Du var med förra gången också, så du såg det fungerade. Jag säger en match, du säger resultatet. Mm. Är du redo? Ja. AIK Mjällby. 2-1. Mjällby Varberg. 1-0. Mjällby Helsingborg. 3-2. Kalmar Mjällby. 0-4. Mjällby Göteborg. 2-1. Mjällby Östersund. 3-1. Göteborg Mjällby. 2-2. Älvsborg Mjällby. 1-1. Örebro Mjällby. 2-1. Norrköping Mjällby. 0-0. Mjällby AIK. 2-1. Mjällby Örebro. 3-1. Hammarby, Mjällby. 4-2. Tiden ute. Ja, det var bara ren chans. Ja, det var svårt. 2 stycken rätt. Oj. Skapade Jonas ihop där. Den är tuff. Ja, den är tuff. Ja, det var tufft. Ja, det var inte lätt. Man får gräva i systemet, och det är både hemma och bortamatch, så då måste man tänka på det. Och det... Yes. Så att, ja, ja, det är väl krigat. Supporterlaget tar igen med 2 poäng. Och vi har då ställningen 10-9. Det är jämnt, det är jämnt. Det är jämnt, vi lever.
Vi hoppar vidare till nästa segment som heter Fullträffen. Det är ett nytt segment som var riktigt svårt i det förra gruppspelet där ingen av lagen tog något poäng. Men vi spelar om totalt 6 poäng. Ni kommer att få ett namn på en spelare som ni ska stava rätt till. En spelare som spelat Mjällby, ni ska stava rätt till den. Stavar ni rätt så får ni 2 poäng. Ni kommer få 30 sekunder på er på varje spelare. Och totalt är det 3 stycken spelare. Är ni beredda? Ja. Yep. Yep. Då har ni 30 sekunder och första namnet är Peter Hirsalaka. Och det ska vara helt rätt stavat. Väckmätta. Ja, det här är klurigt. De hade riktigt svårt i förra. Emme Ishihokwu, den var tuff för förra. Jag har skrivit några gånger. Ishihokwu. 3, 2, 1, 0. Åh, säger Danne. Ja. Så visar upp för kameran. Den är ju... Har vi skrivit samma? Ni har skrivit samma, men vi har inte ett förnamn där. Jag vet inte vad domaren säger om det. Ja, det kan inte vara godkänt. Det får ni ju släppa ju. Är det 2-10, Peter? Ja. Vi ska se här. Er stavning är ju helt korrekt. Så det är 2 poäng till supporterlaget. Det var ju en liten... Ja, det är jobbigt när man glömmer förnamnet. Men rätt ska vara rätt. Är ni redo? Rullar vi på nästa namn 30 sekunder och då ska ni stava till Christian Wilhelmsson. Ja, här var ni säkra båda 2. Får vi se. Ja, ni är klara redan, då visar vi kameran. Jag tjuvkikade lite där och det är inga konstigheter. Ni har stavat likadant båda 2. Det är 2 poäng till våra lagar. Hon blir osäker. Då hoppar vi in på den sista och det är ju den svåraste på den här fullträffen. Då vill jag att ni stavar till 2019s lån från Malmö FF. Felix Konstantelias. Nej, det är slut. Vänta. Det kan vara det. Nej. 5 sekunder. Ja, jag tror det är rätt. Och där är tiden ute. Nej, den var svår. Den är svår. Jag visar upp kameran. Åh, oh, jäklar. Och där är lite otydligt slutet. Vad har vi att jobba med där? Det är ju tyvärr lite fel redan innan där, så jag behöver inte ens tänka på vad det står i slutet där. Det är tyvärr bom med en bokstav. Det ska vara ett S också innan Z-at. Det ska vara ett S mellan A och Z-at. Tyvärr, det är nära nära. Fullträffen gör att ni går om. 13-12 inför sista segmentet som ni känner igen från ni känner igen det här från förra årets quiz. Så det är ju vem är spelaren? Här är det först i kvarn som gäller. Det är 2 poäng per spelare. Det kommer komma upp en bild här på en karriär på en spelare som spelat i Mjällby AF. Ni säger namnet ett eget namn och då får ni ordet att svara. Om ni inte kan så går frågan över och ni andra får svara, men då får ni bara en poäng om ni svarar rätt. Så till exempel om det kommer upp en bild på Marcus Ekenbergs karriär så säger Jörgen och sen så svarar du Ekenberg. Exakt. Måste jag säga Marcus Ekenberg? Nej, det räcker med efternamn. Hur många är det? 3 stycken. Tre är stycken. Det. Så att det är totalt 6 poäng att spela om. Är ni redo? Yes. Jonas. Jonas.
Andreas Bergson. Andreas Bergson, det är helt rätt. 2 poäng. Det betyder att ni går upp i ledning. 14-13. Det här är jämnt. Är ni beredda på nästa? Kristoffer. Kristoffer. Craig Henderson. Craig Henderson, det är korrekt. Mycket bra. Det betyder att ni går upp i ledningen igen. Ni leder med 1 poäng. Det är nu det avgörs. Spänningen är olidlig. Här kommer sista karriären. Kristoffer. Kristoffer. Ärton. Ja, det är det. Ärton, det är rätt. Det betyder att supporterlaget vinner. Fan. Imponerande. Och då vinner de med totala poängen. De vinner med 17-14. Och det betyder att gruppen är helt öppen. Inget avgjort. Ni är inte klara för final. Ni är inte heller klara för final. Men ni har goda chanser att ta er till finalen. Det är helt öppet inför den sista gruppsutmatchen. Tack så mycket för er medverkan. Tack, vi ses igen i nästa avsnitt. Ha det bra.